Ja, kära vänner. Det är pilgördag. Det är mitt i veckan. Det händer lite grejer, kan man säga. Det börjar anas för många. Någonting stort. Någonting sinistert. Någonting dolt. Någonting självbildsrevisionsskapande. Oj. Tänk om allt är planerat in i minsta detalj, som Charles Ingvar Jönsson skulle ha sagt. Kan vara så. Vi skriver den 29 juni 2022. Det är mitt i veckan, och mitt i veckan, ja, då är det onsdagsmys. Ja, härligt. Och hjärtligt välkomna, och som vanligt det största av tack för allt ni gör i det här. Jag tror att många tycker att det är lite komiskt det här, att det faktiskt blir på det här viset, alltså, som jag har sagt. Det verkar vara strul med NATO, alltså, på något vis. Det verkar vara strul med EU på något vis också. Det verkar vara lite stökigt med Israel i det här. Jag vet inte. Det verkar vara de här övergripande organisationerna, på något vis såna här överstatliga instanser som gynnat globalismen på något vis. Den svenska politiska adeln adresserar ju inte med någon större entusiasm i alla fall, kan vi inte säga. Eller en viss underlåtenhet nästan rent utav, skulle jag vilja påstå. De adresserar inte riktigt det där med förekomsten av det där fenomenet. Det gör naturligtvis inte nationalisterna heller, nej. Det gör de inte, konstigt alltså. Säger någonting kanske i det här. Nej, men de har skapat så mycket bra för Sverige. Det är ju en stillsam patriotism som ligger till grund för det här. Det vet ju alla. PM Nilsson, Dagens Industri. Fantastisk människa. Kan vara så. Kan vara så. Eller kanske inte alls så. Hur som helst, jag tycker det här är fantastiskt roligt att få uppleva det här tillsammans med er. Och jag tycker ni är fantastiska. Ni ska ha det absolut största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, vilket tycks ha blivit någon form av växande rörelse. Folk förstår att det finns en massa saker där helt plötsligt. Det är liksom som någon slags bibliotek eller sådär kanske. Man kan ta ett datum och se vad som händer bak, och så kan man titta då och jämföra med till exempel sådana här, ja, om vi nu ska ta konspirationsteorier och så kan man ta sådana här Q-post. Vi ska inte blanda ihop med QAnon, va, för det är någonting annat som ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier har skapat. Något sånt finns inte. Det finns ju någon anonymous historia där alltså. Och så finns det Q då. Ja, och det är ju egentligen inte sådär jättemärkvärdiga grejer sådär. Men det är ju lite yvigt det där som sagt, och det är lite svårt för oss svenskar i det här sammanhanget, eftersom vi sitter där vi gör, va? Och vi kan inte riktigt gå i takt hela tiden, även om vi för all del numera lägger en enorm vikt vid att hålla takten, alltså takta med utvecklingen i USA. Och det ska man väl säga också först som sist i den delen, att amerikanerna blir de tappar hakan åt det här mellan varven ändå. Och det är väldigt svårt det här att tro på, till exempel att Peter Hultqvist har suttit och sagt sånt där i tv på riktigt. Liksom. Det kan väl ändå inte vara försvarsminister sådär, om skicka över någon sån här litet klipp på honom om den djupa staten, hur den ska fungera, och när USA har avlyssnat svenska medborgare och sådär genom Danmark och det här. Ja. Men väger man in det här i totalen så kan man ju konstatera ganska snabbt att det ser ut ändå, alltså, som att det skulle möjligtvis kunna finnas ett anslag av strategisk operativ planering med reflexiv kontroll som metod, alltså.
Det skulle kunna vara så. Ändå alltså. Jag vet inte. Jag kan ju erkänna att jag börjar säga att så här är det liksom. Och sa att George Orwell fuskar med valmaskinerna 2016. Det var så där kanske. Men vad fan. Man får, ja, lag efter läge. Man får försöka i alla fall. Och en viss tillströmning har det ju blivit på folk. I den kaliber som förstod det då också. Så det har ju faktiskt haft sitt syfte. Men att man skulle frälsa någon bredare massa med den typen av semantik och retorik, det får man inte tro helt enkelt. Det är naivt alltså. Jag hade naturligtvis en idé om att det här kommer ju fler förstå då än vad som gjorde det. Men det är som sagt vad man får lära sig längs resan då. Det är resandens ensak helt enkelt. Jaha, och som sagt, det största av tack för det här som ni gör alltså. Det är fantastiskt. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten, tack för att ni följer de här, om vi ska kalla det för underkanalerna då, i det här. Det är ju lite annan nivå kanske sådär, men det är meningen alltså att det ska vara på det viset. Vi kan inte alla sitta och dra längst bak alltså. Det går inte, vi måste gå framåt i den delen. Och speciellt nu när vi kommer närmare kärnan i utvecklingen av beskrivningen av problemformuleringen. Alltså. Så är det bara. Och vi kan ju säga så här att det är ju inte överdrivet många som adresserar det här problemet i verkligheten. Det kan man ju inte säga av en eller annan anledning. En gammal käpphäst som vi hade för många, många år sedan, det är då Elvira Nabolina i Ryssland då, chefen för Bank of Russia, ryska centralbanken alltså. Och vi har ju sagt alltid då att när Nabolina får gå så vet vi att nu är det allvar då. Men då visar det sig då att Nabolina förefaller ha varit en skådis. Som så många andra kommer visa sig ha varit. Det kommer att visa sig att en sån som Bill Barr till exempel. Han är nog inte så dum som han kanske verkar. Utan han vet hur man ska spela för att vinna. Ungefär som Boris Johnson. Det går alltså inte att spela det här öppet och rakt hela tiden. Tala om, nu ska jag lägga klöver 7. Jaha, innan de har lagt dem. Ja, men tack för upplysningen då. Tack. Och som sagt, det är som farmor sa, det går många fattiga barn på Londons gator för att deras föräldrar inte förstod att spela trumf i tid. Mm. Så då. Andelen yuan kommer att öka och den ökar nu i kontrakt och i betalningar. Vi ser att det redan finns en efterfrågan på insättningar, säger hon när hon talade till RI-kongressen då för igår va? Nej, idag är det morse. Och det här är ju en sån grej som är lite anmärkningsvärt. Vad gör Ryssland som just har gått bet på att betala sina skulder till i söndags där? Vi har ju pratat om det lite. Vad går allt det här ut på? Ja, ekonomin styr ju politiken, så där kan man säga så kontrollerar man skapandet av pengar och så kostnaderna för pengar för cirkulationen. Ja, då sitter man bra till alltså. Och man dessutom kontrollerar informationshanteringen, informationsflödena. Kontrollerar man kraftförsörjningen ovanpå det. Har man ett närmast sjukligt inflytande i det militärindustriella komplexet så spelar det säkert en roll, eller nej? Ja, det kan vara så. Inte säkert. Kanske bara. Ja, men vi får väl se hur det visar sig på. Och det här handlar ju om polarisering. Hela jävla tiden. Ja, gång efter annan. Och en av de gamla nötta kulisserna som används, det är ju religion alltså. Det är fantastiskt. Ett styrverktyg för människor i det här moderna kriget. Det blir ju information därefter då. Naturligtvis. Ja. Man kontrollerar medierna, det gör man. Man har kontrollerat medierna. The bullhorn. Gallarhornet. Kattlaluren. Och så vidare. Och ett av de här
mera uppmärksammande tema som finns idag, det är ju den sunnisektoriska extremismen där skapad av City of London med en benägen, ja, bistående hand. Det från några som var kompisar med Hambro-familjen till exempel och ja, sådär och var med och reformerade det tyska banksystemet och hej då, och så vidare. Det är alltså islamisk fundamentalism vi snackar om, det är 1915 kan vi säga till 23 och freden i Lausanne där det var väl sats lite fart där och sen tyckte Gustav Oskar var lika bra att säga upp det svenska medlemskapet för att se till att djupa staten hölls, ja, så att säga, up to date med vad som händer nere i Turkiet. Har Recep Tayyip Erdogan helt missat den här grejen? Ja, det tror jag inte. Problemet han har, det är ju några sådana här, man har satt några sådana här riktigt fula potatisar som blev jättestora och tugga i sig över folk, de ballar inte. Alltså. Kemal Atatürk igen, skemalisterna. Det var inte allt som var som det var helt enkelt där, det var inte det. Fan, det är inte lätt för turkarna alltså. Alltså det är mycket självbildsrevision som kommer svidare, det är precis som i Sverige. Alltså de har jävlar panta in sig alltså. I den här meningen. Men nu är Turkiet ganska fint på Sverige skulle jag säga. Jag tycker det är liksom... Piskan börjar vina betalt för gammal ost här. Vad kan det ta vägen allt det här egentligen? Man vet ju inte. Man vet ju inte. Och den här islamiska fundamentalismen då ska... Ja... Någon form av världsherravälde. Det ska bli någon form av kris i Europa där och det ska vara strid då mellan de kristna och islam. Liksom så sitter de lömska judisarna och räknat ut alltihop. Nej, säger Netanyahu. Den djupa staten har bestämt i Israel alltid. Det är bara så liksom. Ja, fint liksom. Tack för den. Det var bra att han... Det kan inte bli bättre, va? Ja, sådär alltså. Och de här som håller på med de här villospåren hela tiden, vad gör de det för egentligen? Ja, det kan ju finnas ett eller två skäl alltså. Ja, som sagt. Nu är det i alla fall mystiska smällar före Lars Vilks dödskrasch där. Vi kommer ihåg Lars Vilks som var ute och dagen innan åkte han i den här... arrangemanget han hade på var det på Tekniska museet eller Moderna museet eller var det var riktigt. Ja, jag kommer inte ihåg. När polisbilen snurrar runt och sådana här prylar dagen innan och sådär. Han var ju lätt kunnig historiskt, kommer ni ihåg det? Det var ju det där med San Marino, va? Neutralt land. Ja, och Sverige. De två länderna låg ju liksom i krig då med Lars Vilks lilla land nere i Småland. Vad konstigt det där alltihopa. Det gick bak till den här Wienkongressen 1815. 1415 där. Ja, det var något sånt där konstigt. Och han var ju liksom en, vad ska vi säga, han var ju lite av en symbol för det här med hetsen mot islam. De här rondellhundarna och grejerna. Men det verkar ju lite banalt alltså att en snubbe som har så vittgående kunskaper om den geopolitiska utvecklingen hemfaller till något sånt. Varför ska han tracka en kuliss för? Egentligen. När han uppenbarligen inte är så dum. Men så gör han det ändå. Det är konstigt alltså. Det är konstigt. Varför kommer han på den delen? Och nu hörs det smälla helt plötsligt på inspelningar här som... Ja, väldigt, väldigt märkligt. Åklagaren är förbryllad. Ja. Konstigt alltså, det där. Men det får säkert sin förklaring, det gör det ju. Sen vad det är för någonting, det återstår att se. Och det kan ju bero på en massa olika saker, naturligtvis. Men klassisk då, tema med islamsk... islamisk fundamentalism här. Var inte det någonting som hade någonting att göra med den här händelsen i Norge också på tal om ingenting? Var inte han då gammal, han var väl gammal knarkhandlaren där lirar man. Någon ledare där som har kompis med han som sköter. Och sen åkte han till, vad var det han åkte till? Åkte han till Afghanistan.
Ja, det gjorde han, ja. Och då blev han helt plötsligt sunnisekteristisk extremist. Ja. De här gullinisterna, ja. Fanns det någon sån här kopplingar till sånt där? Var det med Kaplan eller Gråvargarna och de här som höll på? Ja, det här samarbetet som man har med CIA alltså. Det är ju konstigt. CIA, är inte det någonting som är kopplat till den djupa staten? Och hur var det nu egentligen med Hultqvist? Sa han inte, var det några sådana här underrättelsetjänster inblandade i en avlyssning och sådana här grejer? Det där är ju konstigt. Finns det en djupstat eller finns det inte en djupstat, kan man sammanfatta det hela som. Man kan börja där. Man måste bestämma sig nu. Antingen har det funnits en enhet, en entitet, som koordinerar insatserna för att nå långsiktigt strategiskt planerade mål för enskilda vinstmaximeringsintressen. Eller också finns inte det. Och hela jävla planeten i princip då. Kiss my ass. Ja, man undrar ju hur lång tid det ska ta. Mystiska smällar som ett eko från Estonias skrov, skriver herr Nilsson. Och det är inte Pippis herr Nilsson, utan det är Håkan. Och det får man väl säga är en poetisk beskrivning av det här också. Det där med Estonia är ju konstigt, och det är på väg upp igen alltså. Hur är det egentligen med Sjöfartsverket och den här alltså, utredningen av olyckan så att säga? Offren då, obduktioner och såna här grejer. Hur blev det så där egentligen? Det är jättekonstigt. Fattades det något beslut om att man skulle göra på det ena eller andra sättet? Sen kom regeringen kanske in i det där och la sig i på något vis. Kan det vara så? Fan, ingen aning. Nej, det är ju jävligt märkligt alltså. Ja, som sagt, Turkiet kräver utlämningar från Sverige per omgående alltså. De hinner inte mer än kliva ut ur förhandlingarna. Och den som ser fantastiskt glad ut, det är ju utrikesministern alltså. Han flinar hela tiden alltså. Vi får ju känslan av att han vet någonting här alltså. Det är något lite latcho med det här. Ann Linde och Magdalena, de är ju trogna husse i alla fall, utåt sett måste de ju vara det. Men frågan är ju hur det är egentligen alltså. Och man får ju nästan fråga sig, och det ska inte lämnas ut några om man inte håller på med terroristverksamhet. Problemet är ju då i det här fallet att det var Turkiet bedömer vara terroristverksamhet. Och han har ju begärt ut Fethullah Gülen från Langley, alltså CIAs huvudkontor i princip då. Men det blev ju inget bra alltså. Fan vad konstigt. Men sen blev det lite tyst när Donald Trump, alltså det var inte så jävla aktuellt längre då. Det var inte så jävla... Det var ju den här boxningsmatchen på gräsmattan där utanför. När hela säkerhetsdetaljerna sprang och boxade på de här kurderna som var där utanför. Om det nu var några kurder vill säga. Det skulle väl inte kanske ta gift på dem, säger. Nej, det verkar ju sådär alltså. Nu har man begärt ut den illuminatiska siffran 33 stycken just alltså. Ja. Och det innebär att rymdödlarna och plattjordarna och dimensionsfånarna och alla andra de här, de står och liksom, ja, vad ska vi säga, ja, har vissa masturbationsövningar helt enkelt bakom hörnet och flinar. Ja, men vi får väl se hur det är med det, om det kommer att gälla i så lång tid då. Om det spelar någon roll eller inte, vilken siffra i det sammanhanget. Turkarnas krav kommer dagen efter att NATO-uppgörelsen mellan Turkiet, Sverige och Finland slöts i Madrid. Uppgifterna om utlämningskravet är fortsatt knapphändiga. Och de kan ju som sagt alltid söka asyl i Langley då eller sådär. Det tycks ju bra för Fethullah Gülen, för han är ju med i det här. Vi söker utlämning av terrorister från berörda länderna enligt ramverket för den nya överenskommelsen, säger Turkiets justitieminister Bekir Bozdag till tv-kanalen NTV under onsdagen. Det är ändå oklart om det är nya namn på listan eller om den består av samma personer som landet tidigare begärt utlämning av.
I tisdagens överenskommelse står att Finland och Sverige kommer att hantera Turkiets väntande deportations- och utvisningsönskemål av terrormisstänkta snabbt och grundligt med hänsyn till information, bevis och underrättelseuppgifter som förmedlas av Turkiet och etablera nödvändiga juridiska ramverk för att underlätta utlämningar och säkerhetssamarbete med Turkiet enligt med Europeiska konventionen om utlämningar. Och där kan man väl säga så här att om det nu är så att det är som Turkiet säger då, att det här är terroristverksamhet. Mm. Och man tidigare har, man har sagt då att Sverige är ju någon slags jävla inkubationskammare för terroristverksamhet. Det vill säga den djupa statens verksamhet i det här. Och vi brukar ju sätta en heder i att ha försvarsministrar från andra länder som svenska medborgare och såna här grejer. Man. Och man får nästan intrycket att det är liksom så här koordinerande positioner som hela tiden hamnar i märket där. Det är ju lite märkligt ändå. Mm. Vad lär du till Göteborgs? Ja, ja. Så ja. Mm. Och om det nu är så då att man kan belägga att det är på det här viset, ja, då kan man ju kanske säga så här att då kanske man kan från de utpekade sida tänka sig att kanske lätta lite på förlåten här. Nu. I det här. Det blir ju liksom kingsa för kingsa där. Mm. Det är väl ingen risk att de golar ner någon i Sverige som har varit insyltad i det här. Det skulle ju vara för jävligt om det kom fram. Mm. Och det innebär ju att svenskarna i så fall har gått bakom ryggen på turkarna i det här nu. Och sen har vi ju det där problemet kvar med Turkiet och USA och gulen där. Det är ju lite märkligt får man nog säga ändå. Det känns inte liksom riktigt som att det håller streck trovärdighetsmässigt hela vägen. Att man inte har agerat i saker. Nej, vad fan, om det nu är så att man har försökt göra en statskupp mot Recep Tayyip Erdogan. Och säger han inte ifrån alltså. Det är okej grabbarna. Ni får köra ett par försök till. Kom igen bara. Mm. Är det seriöst det här? Eller är det strategiskt planerat? Finns det en plan? Utformad? För strategisk långsiktighet i opinionsbildningen? Kan det vara det? Kan det vara det? Kan det handla om folkbildning? Kan det handla om ett folkbildningsprojekt baserat på en stingoperation? Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Kan det göra det? Mm. Är det något annat kanske? Turen? Slumpen? Ja, jag vet inte. Det vet man ju inte, som sagt. Ja. Så sent som i måndags var både Magdalena Andersson och Jens Stoltenberg noga med att påpeka vad Sverige gjort och gör för att hantera den säkerhetsoro som Turkiet framfört om terrorbekämpning, vapenexport och utlämningar. Enligt uppgift i Dagens Nyheter har Säpo en lista på minst ett tiotal personer i Sverige med anknytning till PKK. Men det anses osannolikt att någon med svensk medborgarskap skulle utvisas. Erdogan har sagt att han vill göra allt som är nödvändigt för Turkiets rättigheter och intressen under NATO-mötet. Erdogan uppgav att han var redo att lägga fram dokument och bilder på vad han beskriver som terrorgrupper, kurdiska militanta grupper och USA-baserade predikanter Fethullah Gülens nätverk som av presidenten pekar ut för att ligga bakom kuppförsöket 16 här som vi har pratat så mycket om. Detta för att visa hyckleriet gällande terrorism. Och han menar, finns inte bara i Sverige och Finland utan i många NATO-länder, vilken rackare det är. Och hur var det i Norge? Det var väl någon sån där lirare som gav sig på Pride, va? Mm. Det var det ju. Man skulle kunna tänka sig så här att det verkar finnas en och annan sån där lirare i olika sammanhang. Så. Och det kan väl ha varit så kanske att man från ja, så att säga ledningens sida hade planerat någonting här. Mm. För länge sedan, alltså kanske ett år sedan. Mm. Det kan vara det. Hur var det med den där flaggan på Kastellholmen där? Mm. Ja. Hur det nu var. Och man kanske skulle kanske till exempel hade planerat från den djupa statens sida att göra en liten, någon slags martyr av Lars Vilks. Sådär. Mm. Det verkar ju inte osannolikt.
en bättre liksom gnista än Lars Vilks som blir utsatt för ett attentat av norska islamister. Det är väl gifondernas resen alltså. Mm. Kan det ju vara. Mm. Så där alltså. Men det här går ju någonting som sker i celler alltså. Det är ju need to know basis i sådana här sammanhang hela tiden. Det går ju inte liksom att ha en sån där verksamhet och sen bedriva den liksom att alla känner till allting om alla. Det fungerar inte riktigt bra alltså. Det har en tendens att läcka då. Mm. Trist historia då kanske. Ja, det där är ju lite speciellt får man väl säga. Mm. Och när jävla cellen väl aktiverad, då får man ju fan se till att hitta på något. Och är det så att den här Roe versus Wade då ställer till sin helvete för Planned Parenthood? Ja. Jag tror vi har tjatat en del om den där jävla Margaret Sanger, Hillary Clinton och makarna Myrdal i den saken alltså. Jag tror det. Mm. Det är något konstigt med Planned Parenthood som startade av svenska RFSL. Som ligger bakom Pride och hela det där också. Konstigt. Mm. Helt plötsligt blir islamisterna galna. Och gör attentat mot Pride-isarna. Ja, vad ska man säga? Det är som det är kanske helt enkelt. Ja. Turkiets kritik mot Finland och i synnerhet Sverige har varit att länderna är för mjuka mot kurdisk terrorism alltså. Och jag kan väl säga så här att den kurdiska terrorismen var väl inte sådär superterroristisk ifrån början. Och om vi säger så här vid tiden för Palmemordet och Ismet Selep och de här grejerna så kunde man ju inte med bästa vilja i världen säga att Ismet var någon stor terroristtyp alltså, om jag säger så. Alltså. För det var han inte. Och helt enkelt. Och det vet jag privatpersonligen att han inte var sådär. Så att. Sen kan han naturligtvis ha hållit på bakom ryggen sådär på folk. Det vet ju inte jag. Men det var en rättskaffens man rent moraliskt. Det där, alltså. Och det där med huruvida det var något PKK-spår och Hans Holmér så var det i alla fall så att visst med CLP och Hans Holmér så kändes det som det var en av dem som hade fingrarna mer i syltburken än någon annan. Och kanske lite oftare också, rent utav. Man vet ju inte. Sådär, ja. Ja, ja. Det är, ja, som sagt, vapenexporten då säger statsministern och Andersson att på tisdagen att en öppning i den här frågan kan vara på gång. Ett avtal på 10 punkter publiceras snabbt av Turkiets utrikesdepartement. Det berör bland annat svensk vapenexport till Turkiet och att Sverige inte ska stötta de kurdiska rörelserna YPG eller PYG eller Gülenrörelsen. Vi har kommit överens om att Sverige och Finland inte kommer att stödja de här organisationerna om något som handlar om att hota Turkiets säkerhet, till exempel vapen eller pengar, eller något annat som direkt hotar Turkiets säkerhet. Och det gör vi inte heller idag, säger utrikesminister Ann Linde till P1 Morgon i Sverige. Sveriges Radio på onsdag morgonen. Klart är också att överenskommelsen mellan de tre länderna omfattar utlämningar från Finland och Sverige till Turkiet. Stoltenberg nämnde också att de båda ansökarländerna kommer att anpassa sin lagstiftning i syfte att bekämpa terrorism alltså. Och det kan man ju säga skulle kunna vara någonting bra alltså. Mm. Och det har ju gått smått med det här med att stödja terrorism och få någon så att säga rättslig påföljd i de här sammanhanget. Man vet ju inte alltså. Mm. Ja. Svenska rättssystemet är ju aktuellt i många olika sammanhang och ur många olika perspektiv. Så är det ju. Mm. Kan någon ha tänkt på det här? Kan det vara planerat? Ja, man vet ju inte. Ja, antingen är det ju ett folkbildningsprojekt. Är det ju inte det. Är det ett folkbildningsprojekt så är det garanterat planerat. Så. Mm. Varför säger jag aldrig rakt ut vad jag menar? Nej, just det. Det är just det. Det är just det. Nu har jag gjort det så mycket som det börjar amerikanerna. Eller har amerikanerna sedan tid tillbaka hört och börjar av sig. Och är väldigt intresserade av det här Free People's Movement-klippen. Alltså tycker det är fantastiskt. Ja. Det tuggar på nu. Det tuggar på. Och väl inne i det här. Då kan man ju försöka släppa. Ja, ja, det är samma företag där igen, ja det är de. Ja, ja, då vet vi ju. Då vet vi ju.
Ja, processen går snabbare än vi någonsin skådat hittills, säger man på onsdag morgon om det här, den här utvecklingen. Alltså, han är väldigt nöjd nu, Stoltenberg där. Och om det bjuds in då kan Sverige och Finland som kandidatländer få vara med på alla möten, dock inte pågående toppmöte i Madrid nu alltså. Parallellt kommer samtalen mellan Sverige och Turkiet att fortsätta i Ankara under onsdagen, uppger Turkiets utrikesdepartement. Sveriges utrikesminister Ann Linde uppger också att det kommer att hållas anslutningsförhandlingar i Bryssel nästa vecka. Och vad handlar det här om då så att säga? Ja, det handlar om att riva NATO, det handlar om att riva EU. Det är ju vad det handlar om, och det handlar om att motverka den djupa staten. Då kan vi säga så här att då verkar det vara väldigt bra att vara med i NATO, och det verkar vara väldigt bra att ha mycket amerikaner på svensk mark när Turkiet lämnar NATO till exempel. Det kan vara trevligt. Sådär. Och om det då i samband med mellanårsvalet i USA dyker upp en massa dokumenterat valfusk, ja, då blir det inte roligt. Då blir det problem. För det var det här med CrowdStrike till exempel. Det var det här med Verizon. Det var det här med Amazon. Så där kan man ju inte göra. Det är högmålsbrott helt säkert. Jag vet inte. Kanske någon har tänkt på det här. Kanske det är planlagt på det här viset. Kanske har det amerikanska justitiedepartementet kontroll på Ericsson sen ungefär den 10 november 2019. Kan det vara så jävligt? Ja, och förmodligen en bra lång tid tidigare än så. Men det är inte planerat. De gjorde ingen strategisk planering. De tittade bara i backspegeln och sket i vad som skulle komma. Och lät Ericsson bestämma allting. Eller? Ja, man får tänka till om man inte förstår. Det är bara så. Jaha, beslut om att bjuda in Sverige och Finland kommer alltså fattas under onsdagen idag, alltså enligt Försvarsalliansens generalsekreterare Jens Stoltenberg, han som inte blev norsk riksbankschef alltså. Och det här är ju fantastiskt helt enkelt. Det kan ju inte bli annat än en given succé, men som sagt, det är någon som har tänkt till ordentligt här lång tid innan. Ingenting som sker i det här sker av en tillfällighet eller en slump. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Därför är saker och ting planerade. Punkt. Jävla slut. Jaha. Och det kan man väl kanske säga är tråkigt eller roligt. Jag vet inte. Men frihandelsavtal bromsar nödvändig klimatpolitik. Fossilindustrin hotar Sverige med skadeståndskrav om vi begränsar deras skadliga verksamhet alltså. Och det svänger i kulturdebatten. Ja, Huawei var det svänger. Oj. Precis alltså. Aftonbladet alltså. Och jag vet inte. Är det så att de här frihandelsavtalen och globalismen här är egentligen någonting som är dåligt för det mesta? Sen är det här naturligtvis med klimatpolitiken och de här grejerna. Klimatfrågan överlag är ju liksom en opinionsbildningsfråga. Så där, det är lite skräckbor och så över det kan man säga. Havsytans ständiga höjning och sådär. Det är som man tror att jordens diameter måste öka dramatiskt med hänsyn till de här höjningarna. Ja, nu. Så alltså. Jo, ni förstår själva. Och som sagt, CIA och Bromma. Vi har ju lämnat ut folk förr då alltså. Och som sagt, man begär då ut 33 personer ifrån det här. Och jag vet inte vad, om det behöver bli så mycket mer tydligare att folk förstår det här nu. I en tillräckligt stor omfattning i alla fall. Och sen handlar det bara då om man ska lägga ihop de här perspektiven då. Ett perspektiv där, ett perspektiv där och så vidare. Så man får liksom en tillräcklig vidd, totalvidd på perspektivbildningen i det här. För att kunna göra mer korrekta bedömningar av sekvenserna här alltså. Och sen korstabulera dem emellan för att se vilka synergieffekter har man sökt i det här egentligen. Och vad har man uppnått? Och det är klart att det är ju föga troligt att Recep Tayyip Erdogan har glömt bort den här historien 2016. Det är klart han inte har. Såklart han inte har. Och jag menar, eftersom ryssarna räddade honom ur det där då. Ja. Sådär. Det här var ju liksom bombsäkert koordinerat. Man lurar ju naturligtvis den djupa staten att göra den här tillställningen. Och hela skiten var i säck innan det kom i påse. Så.
Och där blev det ju liksom jättetokigt alltihopa. Och sen började ju cirkusen ordentligt då. Och då blev Donald Trump president då på hösten också. Jaha, det är ju förmodligen så att tillbakakakan där, hon är nog lite smartare än vad de flesta människor har förstått att räkna ut alltså. Det här är ju ett otroligt teaterstycke. Det är föga trovärdigt att hon är liksom en bergsbonde från Turkiet som ingenting begriper. Glöm det. Glöm det fort som fan. Det ska man inte räkna med. Det är bättre att räkna med att hon faktiskt kan tänka och vet precis exakt vad hon gör. Mm. Då blir man garanterat mindre besviken av utfallet. Ja, ja. Det är ju lite speciellt får man ändå tillstå då i det här läget. Och vi har ju situationen i Ukraina. Och det är naturligtvis en fantastiskt, ja, inte dugg uppenbar historia vad det här handlar om längre. Utan det är bara konstigt allting. Och det handlar om att ett invasionskrig som Ryssland kör mot fredsälskande, humanistiska, icke-korrumperade, ekonomiskt välutvecklade landet Ukraina med sin klockrena konstitution och sin geografiska indelning. Man kan säga så här, det är en failed state. Ja, det är det. Så. Den har ingen rättslig kapacitet. I så mått. Nej. Och det vet man om. Fast den här vinsten nu som den här, nu har ju då Ukraina verkligen krossat Ryssland. Fram och bak och ut och in och upp och ner. Och hit och dit. Mm. Det är ju konstigt. Det verkar gå så där. Det är krossande just. De väpnade styrkorna i Ukraina under den speciella operationen av Ryska federationens väpnade styrkor för att skydda Donbass förlorade endast 50 000 soldater och officerare dödade. Det uppgavs av militärbefälhavaren Alexander Slatkov. Det måste förstås att de brodermordsfientligheter som ledde till döden av 50 000 ryska invånare i Ukraina bara under de senaste månaderna orsakas av amerikanernas delning 91 av vårt stora land sönder och härska. Denna järnprincip fungerar utmärkt. Efter förkastandet av fäderneslandet 91 har vårt splittrade folk lidit kontinuerliga olyckor och plågor i 30 år. Kanske redan tillräckligt nu alltså. För att lösa situationen med fascism och folkmord i Ukraina måste detta territorium återvända till förenade fosterlandet. Det finns inget annat sätt. Annars kommer amerikanerna att använda för att krig till sista invånare mot sig själv. Skriver man då på Northern Lights då. Och ja, vad ska man säga? Det är möjligt att det är så att den djupa staten faktiskt tycker om den här metoden. Här ska genom sönder. Det har de tyckt om längre. Men det tyckte ju redan Picot då. Där, ja, sagt Picot-avtalet 16 alltså. Det var ju så. Det var ju en populär grej. Mm. Och det har ju aldrig varit något annat. Återigen alltså. Vi kan säga så här att det skulle kunna innebära allt det här. Alltså det finns en strategisk operativ opinionsbildningsplanering med reflexiv kontroll som metodval. Alltså det är antingen så eller så är det inte så. Det är så. Faktiskt. Jag är helt säker. Mm. Vad tror ni? Det tror jag också. Faktiskt. Vad är det som står på spel? Vem är det som har kontroll? Överraskningsmomentet alltså. Plötsligen. Överraskningen kommer. Oh. Vad sa han för någonting? Var det någon som sa något om det? Ja, det var Donald Trump som sa att han skulle återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Voilà. Mm. Ja. Vem blev förvånad? Vem har alltid hållit i den strategiska planeringen? Helt plötsligt vände det. Det kom någon våg som gick åt andra hållet. En röd våg. I USA. Skulle rulla in här, sa vi. Titta, en vågjävel. Vågen rullar in. Jaha, så där ja. Vem kunde ha anat?
Jag vet. Vem kommer att bli förvånad? Det verkar som någon har planerat det här väldigt noga. Och handlingsfriheten blir mer begränsad för varje dag som går. För djupa staten. Så det verkar precis som att de äger förvåningskorten. Hela tiden. Konstigt alltså. Det gäller logik alltså. Det gäller rationalitet. Det handlar om att inte vara känslostyrd när man resonerar och analyserar kring det här. Och är det annars så att om man är man känslostyrd, är det liksom folk som förmår att få en känslostyrd, kan de använda det på något vis för att påverka människans beslutsprocesser? Det verkar väl så. Panik är ju inget bra tillstånd för eftertanke. Det är ju för ett jättebra tillfälle för eftertanke, men det brukar inte liksom låta sig göra, så jag måste lugna ner sig först lite grann då. Så där alltså. Hur kontrollerar man de här känslorna egentligen? Hur implementerar man det här på något vis? Alltså, hur skapar man de här känslogrunderna, värderingarna alltså? Har det med jallarhornet att göra? Har det med medierna? Har det med informationshanteringen att göra i det moderna kriget? Det kan vara så. Jag tror det. Och ja, hur planterar man såna här grejer liksom? Ja, hur får man in det i människors skalle alltså? Ja. Men 9-11, kriget mot terrorismen, galna islamister och så vidare. Hej, oho, ja. Har man sett, ja, det var så fan, ja. Ja. Och som sagt, det börjar ha gått ganska långt när de här rätt uppenbara grejerna faktiskt står på en sån här, som en sån här Q-post. Den där historien med Q, då har ju vi sagt, vi håller oss lite från den. Och det gör vi fortfarande. Men vi noterar nu att de närmar sig rätt så rejält det här vi håller på med. Och det sker då parallellt med att de här amerikanska kanalerna i övrigt hör av sig. Och engagerar sig i det här. Och det här med Free People's Movement. Och kopplingen till Ericsson Report och det här. Sen innehåller ju Ericsson Report en hel del mer också. Som, ja, man kan säga så här. Ja, inte döljande, men i alla fall lite skylande natur då, skulle man kunna säga. Men det är väl tyvärr så att ja, man får lag efter läge. Alltså man får ta det man har och bearbeta som underlag. Alltså. Det går inte annat. Så det är ju liksom inte mycket att snacka om egentligen. Man kan tjura bäst man vill, men det har jag. Jaha. Och vad ska man säga här? Det kommer då. National Secours har skrivit en intressant grej här då. Och enligt internationell rätt erkändes vårt fosterlands gränser efter andra världskrigets resultat i Sovjetunionens gränser en av segermakterna. Allt som händer inom dessa gränser är vår inre angelägenhet och ingen av utlänningarna har rätt att blanda sig i det. Ukrainas territorium, ukrainska SSR, är en del av Sovjetunionens territorium. Men 91 förstörde förrädare ledda av Gorbachev och Jeltsin vår enade stat alltså. Och 24 augusti utropar den högsta sovjeten, den ukrainska SSR, nuvarande Rada, Ukrainas självständighet. Den 1 december hölls en folkomröstning i Ukraina, på den stödde majoriteten av invånarna handlingen som om självständighet. Men enligt lagen räckte inte det här för att republiken skulle skilja sig från Sovjetunionen. Enligt lagen då, som finns på länk där och i en artikel som bifogad alltså. Om förfarandet för utträde ur republiken från unionen förlängdes hela förfarandet med 5 år. Förlikningskommissionen med Moskva skulle skapas för frågor om egendom, finanser, skulder och de väpnade styrkorna. Separat skulle statsen för Krim och västra Ukraina, som blev en del av landet efter 1922, diskutera. Samtidigt borde Sovjetunionens lagar vara i kraft under hela övergångsperioden. Ingen av detta gjordes. Den 2 december erkände Jeltsin på uppdrag av en annan facklig republik, RSFSR, Ukrainas självständighet. Detta är ungefär detsamma som nu Moskva-regionen erkänner, ja, Buryatiens självständighet. Men för hela världen såg det ut på ett visst sätt då, och så om man erkände den här självständigheten. Och det verkar väl vara som den här Jeltsin hade lite koll ändå. Det här, han utsåg någon där som heter Vladimir Putin där. Det var lång tid bak då planerat det här, verkar det som. Vojne, vojne, vojne. Vad sa vi sist här nu då?
Var det inte någonstans där någon... Ja, det här med avlyssningarna. Så alltså. Det var ju det. Det verkar vara väldigt avlyssnat allting. Under lång tid alltså. Betydligt mycket längre tid än man tror då sådär. Det måste man ju säga ändå. Alltså. Och det verkar ju som att Antifa och Black Lives Matter och de här. De verkar ju ha väldigt, väldigt noggranna ögon på sig hela tiden här nu. Jag undrar hur det är egentligen. Kan det vara så illa? Ja. Ryssland erkänner fortfarande Ukraina som en självständig stat, men ingenting hindrar ju naturligtvis från att dra tillbaka det här erkännandet alltså. Från och med nu kommer Ukraina bli en delvis erkänd stat, ungefär som Kosovo. Och vi kommer redan kunna förbjuda alla utlänningar att leverera vapen till Ukraina och förklara alla anhängare till Kiev-regimen som separatister. Och ja, man vet ju inte det här alltså. Vad säger Carl Bildt? Vad säger Göran Persson? Vad säger John Kenneth Eliasson? Ja, vad säger de där lirarna? Så? Särskilda sändebud för ekonomi och demokratiutveckling. Fantastiska människor alltså. Vilka lirare. Ja. Jaha, det här är en annan grej nu. Alltså, hela världens ögon kommer... Ja, Ryssland blir på den försvarande sidan och andra... Alla länder håller med om resultatet av andra världskriget, men ingen är redo att öppet stödja separatisterna i en kärnvapenmakt. Alltså, ja, det här är ju som det är nu. Faktiskt. Det är som det är. Det dras till sin spets. Och Sverige spelar en inte alls ringa roll, faktiskt. En dold roll har det alltid varit, men den här gången är det slut med det. Nu är det ljuset och verkligheten som gäller. Och då gäller det jävla att kamma till sig ordentligt. Inför vad som komma skall. Det är inte svenskens paradgren direkt. Jaha, och det börjar ju liksom lite larvigt med teatern sådär. Och ja, Stoltenberg han ligger på här nu och säger att vi kommer omvandla NATOs ja, sådär, respond force då. Ja, alltså svarsstyrka då, och öka antalet högberedskapsstyrkor till långt över 300 000 man, säger Stoltenberg till reportrar inför blockets toppmöte i Madrid i Spanien senare i veckan. Vem som ska betala framgår inte med samma glasklara tydlighet om vi säger. Och just nu har man ju då 40 000, då man ska öka där till med 260 och ingen ökning alls. Alltså. Sådär. Och Stoltenberg sa att de allierade kommer att stärka luftförsvaret och öka lagren av militära förnödenheter i den mån de har några kvar överhuvudtaget kanske, jag vet inte. De inte har gett bort kanske, men det kan ju vara en tanke bakom det. Vem vet alltså. NATOs ledare kommer inleda ett 3 dagar långt toppmöte på tisdagen och fokusera på det kollektiva svaret på konflikten mellan Ryssland och Ukraina. Jag förväntar mig att det kommer att klargöra att allierade betraktar Ryssland som det mest betydande och direkta hotet mot vår säkerhet alltså. Och ja, som sagt, han skulle ju bli centralbankschef då, Stoltenberg, där, men det blev han inte. Och han får väl nästan säga lite av en norsk politiks motsvarighet till familjen Wallenberg i det här. Det där är ju en riktigt fin familj alltså. Eller kanske inte så jävla mycket, nej. Ja, jag tror att många av dem där är, så att säga, de spelar sina roller högst ofrivilligt. Och det kan väl vara så att Jens trodde att han skulle, så att säga, gå klar med det här som han har gjort. Och det är ju naturligtvis inte fallet, det ser vi nu. Ja, sen vilken grund det är till det vi ser nu, det kan vi möjligen diskutera då. Och ja, vad ska man säga? Många NATO-medlemsstater införde genomgripande sanktioner mot Moskva och försett Kiev med tunga vapen, inklusive missilsystem, stridsdrönare och pansarfordon. Alltså, Rysslands president Vladimir Putin nämnde NATOs expansion österut och ansträngningar att få ett militärt fotfäste i Ukraina som skäl för att inleda den militära kampanjen. Ja, vad gjorde de där egentligen? Det var ju de här biokemlabben och så vidare. Är det där bra det? Ja, vet inte. Jag vet inte. Vi får se. Det lär visa sig. Ja, sådär. Och ja, det går ju sådär för då det land som har flest anställda hos Ericsson på planeten. Alltså, och man försöker ju stöka till det där nu.
Det går sådär. Alltså, när han bodde här nere ganska ståndaktig ändå. Han verkar ha någon idé om det. Han verkar ha en idé om kolonialväldespolitik. Han verkar ha en idé om vad de här entiteterna har pysslat med genom historien. Mm. Ja, ja. Och efter man runt 1900 där när Eriksson kom dit så... Det är kort sagt som det är alltså. Ja... Det här med Bilderberg-mötet och det där är lite tröttsamt helt enkelt. Alltså det är implementeringsorganisationer kort sagt. Där ska man smida politik av realism då, eller realpolitik då. Ska man göra den här smältbar, alltså den går att digestera skulle man kunna säga. Eller metabolisera kanske. Ja, ämnesomsätta. Ja, det är mycket speciellt alltså. Och Putin kräver att Sida lämnar Ryssland direkt. Sida kanske måste ha en bokföring. Sida kanske inte ska frotteras så mycket med såna här NGO-rörelser. Kan det vara så? Kan det vara den poäng här i det här? Vet man att de här NGO-rörelserna finansierar den här typen av rörelser som till exempel RFSL och såna här? Och att det här är någon form av tvättmaskinsystem då. Kan det vara så? Nej, jag har ingen aning. Men det skulle kunna vara så i alla fall. Det skulle kunna vara så. Så säger vi inte att det är så alltigenom. Mm. Ja, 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 ja. Och som sagt, man blir ju lätt förfärad ibland mellan varven. När kommentatorsfältet helt glömmer att tänka. Nu är det ökad kyla, ett ökat anslag i kyligheten som gäller i eftertanken här. Mm, det är inte tvärtom, det är dags att börja rusa nu. Alltså, nu är det man gör tvärtom nu. När man från den djupa statens sida börjar tappa handlingsfriheten, när man hos den djupa staten börjar bli känslostyrda, då är det givetvis inte på så vis att det ligger en fördel i att själv liksom falla offer för sina egna tillkortakommanden i känslokontrollen. Kom igen nu för fan. Nu kyler vi ner oss. Punkt jävla slut. Det är bara så. Det här går ju ut på att sätta press på de här gökarna antingen att spela teater eller inte. Det är bara så. Ja. Och förr eller senare kommer det bli skitjobbigt. Det är alldeles säkert oavsett vilket. För de får liksom inte reda på svaren i förhand. De ska bara göra. Så. Och sen finns det hållhakar på dem också. Då. Jaha, kommunala gym har negativ inverkan på konkurrensen på den lokala gymmarknaden. Och det är väl många som, ja ett antal, rätt många i alla fall, som tycker en massa saker om det där. Och kanske tror att jag tycker en massa saker om det där. Det kanske jag gör faktiskt också. För jag har redan blivit svårt att se det där med allmännytta i det här på något vis. Och då kan man väl tänka sig att den här typen av verksamheten kan väl möjligtvis bedrivas då i kommunal regi. I den meningen att det finns idrottsföreningar som faktiskt har aktivitetsbidrag och sådana här grejer och faktiskt inte bara ägnar sig åt fusk rakt igenom på det viset som har varit tidigare i alla jävla tider i det där. Och kommunala gym blir alltså, ger alltså konkurrensproblem och jag vet inte, vad ska bli med allt det här till då, den verksamheten? Ska det vara folkhälsa då på något sätt? Mm. Och det finns ju en hel del att säga om den här typen av verksamhet i sådana fall. Mm. Det gör ju det alltså. Precis som det finns att säga att bildningsnivån när det gäller kroppen, alltså metabolismen och rörelseapparaterna, biomekaniken och så vidare, endokrina systemet och så vidare. Det är sådär alltså. Det är sådär. Det finns alltså alltid 99 sätt att göra en övning fel på. Alltid. Så. Mm. Och det här med liksom ja, muskulär neurologisk kontroll, neuromuskulär kontroll. Ja. Det är viktigt i de här sammanhangen kan man nästan säga. Man finns inte det med för. Det är mycket som är jättekonstigt i de här sammanhangen. Verkligen jättekonstigt. Man har inte lätt att värja sig från intrycket att det här är inte planerat. Det är liksom det är ingen som har satt det här lite snett på spår med flit. Nej. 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 Jag vet inte.
kanske. Ja. Ja, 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 ja. Sådär. Det är ju lite som det. Vattenfall öppnar för nya kärnkraftverk. Och Vattenfall utreder nu möjligheten att bygga minireaktorer vid Ringhals kärnkraftverk. Om vi ska bygga det här så är det en förutsättning att det är lönsamt, säger Vattenfalls vd Anna Borg till TT. Det finns ännu inga beslut om investeringar, men Vattenfall har bestämt sig för att utreda förutsättningar att bygga minst två små reaktorer i de södra elområdena. En förstudie ska ligga klar vid årsskiftet 23-24, och om den ger grönt ljus kan den första SMR-reaktor tas i drift i början av 2013-talet enligt Anna. Ja, har ni en komplex och agil verksamhet som kräver unika anpassade IT-lösningar? Det är kundcase på NMT. Ja, men det var sådär. TT har godkänt det här i alla fall. När det gäller tillståndsprocessen så är SMS strålsäkerhetsmyndigheten som ska ge tillstånd. Det finns inga etablerade processer idag, utan det arbetet behöver göras, säger Anna Borg tillägger. Jag har förstått att man från politikens sida har för avsikt att ge ett uppdrag till SSM för att titta på hur licensiering av det här skulle kunna gå till. Frågan är väl återigen där. Är den här typen av energifrågor, alltså energiproduktionsfrågor, ska, är det någonting som ska ligga i enskilda vinstmaximeringsintressen sen där? Är det bra det? Gynnar det alla? Eller främst några speciella som inte är alla? Vilka ska vara nyttotagare av det och varför? Hur kommer man ens på idén att det skulle kunna vara så? Jag vet inte. Konstigt faktiskt. Jaha. Och kaka tillbaka, hör du säga, men kaka tillbaka där. Hon hotar med misstroende mot då Ann Linde. Och det där verkar ju svårt. Och det tåget har gått, sig i Sverigedemokraterna då. Och så vidare. Och säger samtidigt då att Eriksson är jättedålig. Nej, säger man inte. Ja. Och så vidare. Ghislaine Maxwell döms till 20 års fängelse och ska betala 7,4 miljoner kronor i böter. Och det kan man ju tycka vara lite billigt. Och som sagt, hur ser de här bakomliggande kopplingarna ut mellan Investor och underrättstjänsten och Ghislaine Maxwell? Vi får helt enkelt gå tillbaka till hennes far Robert Maxwell och hans förehavande och samröre med Hambrobanken, banken som startades bland annat av Enskilda banken, vilket är helt obestridliga omständigheter i sak. Och det kan man titta på bloggen då. Det är bara att googla till exempel Maxwell, Hambro och Wallenberg, så ser man det helt enkelt. Det är inte så skitsvårt då, om man så säger. Jaha, och Medvedev har fått ett tråkigt jobb då. Varje försök till NATO-stat kommer att göra intrång på Krim kan leda till tredje världskriget. Mm. Man måste ju flagga i den här ändan så att säga för att få upp folk på tå. Och sen kommer den reflexiva kontrollen och planeringen, för det kommer att sköta resten, så de kommer att hamna rätt. Det här är den bedömning man har gjort. Nu är det färdigförklarat. Nu tar de upp tempot i den ändan. Ja, och som sagt, hade man lärt ut begreppet proxykrig i skolan hade vi inte hamnat här i det här läget, och det kan man kanske tycka faktiskt. Och det kommer att bli stökigt i Tyskland naturligtvis. Det är ju inte mycket att diskutera om, och BASF då, det är ett av världens största kemiföretag som har 39 000 anställda i Tyskland. Kanske sitter på tunn is alltså. Orsaken är alltså en allt mindre tillgång på rysk gas till landet. I åratal utvecklade företag sin affärsmodell kring billig och riklig rysk gas. Och i det fallet kan man väl säga att Badische Soda und Anilin fabrik heter då egentligen. Och det här är ett riktigt jävla IG Farben företag alltså. Och frågan är om inte det är själva IG Farben företaget alltså. Det är lite åt det hållet nästan alltså. Och det har ju varit lite oklart med ägandet där på 20-30-talet där i början alltså. Men bidragsgivande är ganska klart alltså. Sådär. Och jag tror det står i några svenska böcker här. Jag tror vi läste upp det var nu är någonstans. Ja. Och i det här fallet då, om den här utländska finansieringen för Adolf Hitler. Mm. Det där var ju mycket speciellt alltså. Och analytiker förespår en strypning av BASF ammoniakproduktion, och det är nyckelingrediens i gödningsmedel och kan förvärra världens växande livsmedelskris. BASFs vd Martin Brodermüller
sa i april att det inte finns någon omedelbar lösning för att ersätta rysk naturgas. Ja, vad ska vi säga? Det kan noteras att Ryssland har kraftigt begränsat gasflödena genom Nord Stream 1-rörledningen till Tyskland, vilket ökar riskerna för gasransonering. Experter har redan förutspått att gastillförseln till olika företag kan stängas av inför fortsatta leveransnedskärningar från Moskva. Och i det scenariot skulle BASF tvingas lägga ner sin verksamhet. Och Peter Westerheide, som är chefsekonom, säger att kostnaderna är höga och slutar börja, men det här är ett extremt scenario alltså. Mm. Vad kan det bli av det här? Kan det vara planerat? Jag vet inte. Det är konstigt. Ja. Tyskarna har alltid föredragit en fungerande, om inte hjärtlig, relation med Ryssland. Ja. Men den tidigare förbundskanslern Angela Merkels egna ord i Ryssland, en europeisk nation som EU inte har råd att utfrysa. I slutändan behöver Tyskland inte nödvändigtvis offra sin egen ekonomi och sina intressen för att rädda Ukrainas sjunkande förmögenheter. Tyskland kan inse snart att dess ekonomiska krig mot Ryssland är oöverkomligt och ohållbart alltså. Så vi kan snart se Tyskland nå ut till Ryssland för ett fredsförslag alltså. Mm. Ja, det kan man säkert komma överens om att tyskarna går ut med det. Och det tycker ryssarna är bra, det ska man inte skriva. Ja, så kan det bli faktiskt. Ja, härliga tider. Jaha, och ja... Det här med utlämningarna, det är ju naturligtvis självklart. Och nu är det ju väldigt, väldigt, väldigt snävt här alltså. I kurvorna. Det måste man säga alltså. Och efter att den nationella aborträtten i USA upphävs eller så delegerats ner på delstatsnivå igen, ska vi säga. För det är precis vad som har hänt. Ingenting annat alltså. Så har flera svenska partier lyft sin ståndpunkt i frågan. Och nu vill Liberalerna, Centerpartiet, Moderaterna och Miljöpartiet grundlagsskydda aborträtten. Vad säger det här egentligen? Ja, och vem tycker till i de här sammanhangen? Man väljer då här att ta upp det. Alltså, vem tror ni tycker till? Kan det vara han? Det måste ju vara någon som har med barn att göra. Det måste vara han från Adoptionscentrum. Det måste vara Ulf Kristersson alltså. Och nu, det här är vårt sätt att markera att här har vi någonting som vi tycker är större än vanliga majoriteter, säger Ulf Kristersson, Moderaterna, till Aftonbladet. Idag är det jävla onsdagsmys alltså. Mm. Planned Parenthood. Organhandel. Fosterdelar. Mm. Men det sitter inte ihop. Det är inte samma jävla gäng. Det är inte samma jävla djupa stat. Det är inte samma intressen, inte samma bolag, inte samma personer över tid. Nej, det är inte. Nej, men då vet ju vi det då. Så återkommer vi i den saken. Jaha, och alla vet en massa saker. Lägger de upp sådana här små tankar. Så lägger de upp texter som så här till exempel. Alla vet att pengar är det som styr. Alltså vad är vad som styr ekonomin? Det låter egentligen snyggare att säga så. I samhället. Alla vet att ekonomi är vad som sätter gränserna för politiken. Men inte alla vet att det är bankerna som skapar pengarna och att det är bankerna som därmed styr politiken. Det vet nästan ingen. Och därmed ogiltigt förklara allt vad demokrati heter eller kan kallas då, skulle jag säga idag. Men ja, som sagt, det är ju som det är med den saken nu. Jaha, och vad ska vi säga, Ursula von der Leyen och ja... Som sagt, det här med gasen. Mm. Det är ju vad det är i det här. Och ja, många kommer att bli väldigt besvikna alltså i det här. Och det är ju som sagt så att man får bestämma sig nu här. Antingen finns det en strategisk planering för att motverka den djupa staten i det här. Genom det här folkbildningsprojektet, så är det ju inte så. Utan då är det bara liksom skita gissa springa, men rita gissa springa i alla fall. Det är ju inte svårare. Inte, ja, det är jättekonstigt att man så att säga fortfarande hänger i, skulle jag säga. I den meningen. Det är flitigt gjort i och för sig. Och ja,
Får vi se då. Ryssland vill sparka ut Sida, har vi ju redan tagit, så det behöver vi inte liksom ta igen. Det blir bara nya konsekvenser på samma. Då hinner de hända liksom. Vi står i samma hela tiden. Och Joe Biden har fått ett litet telefonsamtal inspelat och det är läckt nu naturligtvis. Så han känner till då Hunters business dealar då och så vidare i det här. Och ja, vad ska man säga? Det är bara som det. Och Kinas ilska mot NATO provocerade påhopp. Och man kommer ta upp Kina som ett problem i det här under NATO-mötet. Man vet nämligen att det kommer Kina att gilla väldigt mycket. Eller så vet man det. Ja, det är väl lite sådär speciellt kanske. Får man nog fan säga nu. Och ja, undrar jag hur de sover om nätterna i det här läget. Det är nog lite sådär faktiskt. Och ja, det är ju lite det ena med det andra här. Och ja, Dominika Paczynski och Anders Borg då. Jag vet inte exakt. Det är lite... Men de har väl kanske inte... Ja. Det där är... Ja. Många vill inte tänka efter i de här sammanhangen. Så är det. Men det måste man nu. Vi kommer inte undan. Samhället måste utvecklas. Det är bara så. Det gäller oss alla alltså. Jaha, och 900 piloter kan gå ut i strejk. Tiden rinner ut alltså. Och vi har tagit upp det här några gånger. Den här med den här fotbollen som Donald Trump gav Vladimir Putin. Eller om det var Vladimir Putin som gav till Donald Trump då. Och ja, vad ska vi säga? Fantastiskt. Det verkar som det skulle kunna finnas en planering i de här sammanhangen. Och ja, kriget i Ukraina går ju visserligen jävligt dåligt då för Ryssland. Men underlivsportslinjen har ju ingen fotboll hur som helst. Alltså, så det är ju bara så. Och ryssarna har ju ingen stridsmoral och kan inte kriga vare sig i regn, lera eller soligt väder. Och dessutom står ju alla i kolonnerna stilla då när de får chansen att sträcka på benen lite. Och de har glömt att tanka då kanske. Och Putin är dödssjuk och ska lönnmördas inifrån av missnöjda oligarker, vilket skulle kunna vara faktiskt ett fall, men det är så långt från verkligheten som det kan gå, nästan i alla fall. Och ja, militärens utrustning bygger ju på gamla kylskåp och fel spårvidd på järnvägarna och trögtänkta människor i största allmänhet alltså. Inte så här fantasifulla människor och charmerande som svenskar plägar bara i alla lägen alltså. Ja, men sådär. Och jag vet inte riktigt sådär. En intressant såg i Omni här och en 101-årig före detta lägervakt vid koncentrationslägret i Sachsenhausen döms till 5 års fängelse för att ha deltagit i morden på 3518 personer mellan 42 och 45 alltså. Och ja, det gick inte att förlåta det över tid alltså så. Det dög inte att säga att man bara lydde orden. Nej, det gjorde inte heller, nej. Kanske är det värt att pränta in det lite grann här nu inför oss komma skall. Kan det vara det? Kan det ligga en sån tanke bakom en sån grej? Ja, jag vet inte. Men ja, sådär alltså. Det är som det är kort sagt nu. Och rättssystemet är vad det är. Och förhandlingen med Turkiet är vad det är. Och ja, mycket står och väger nu. Och det är otroligt spännande tider. Och Israel röstar för upplösning och landet går mot nyval för 177:e gången de senaste 4 månaderna eller så där. Nej, men typ alltså. Ja, vad har vi sagt? Vad skulle hända och hur blir det? Det är ju så faktiskt. Och ja, i USA så drar vågen och börjar vågen resa sig alltså. Och ja, Ericsson hoppas slutföra sitt storförvärv under juli av det här Vonage kanske.
Och vad är det där för någonting egentligen? Ska man låta dem som de håller på? Ja, och ändå kanske det är så. Kanske skulle, vad har vi sagt att det här ska hända med det där bolaget? Chop chop, kanske. Mm. Ja, vi var det någonting med Huawei och kammarrätten? Var det inte det för den här veckan? Ja, det stod fast när domen var inte så? C'est la vie. Då så. Mm. Så ja. Mm. Det blir nog bra. Ser ut som. Ja. Man kan väl tänka sig att det är bra att konsolidera telekominfrastrukturkontrollen. Mm. Innan man plockar ner det här och nationaliserar det. Mm. Ja, så kan det ju vara naturligtvis. Så kan det ju vara. Och ja, med det, kära vänner, så tror jag väl vi har kommit till att Norge går inte in med mer pengar i SAS till exempel. Och det kan man ju tycka är, ja, speciellt. Och gotländsk reklamtröja alltså. Visar de en rysk tsarkrona? Hur var det? Och så var det inte någon rysk politiker som sa någonting om det här med 1809 där. Sådär. Mm. Åh, jag vet inte fan alltså. Mycket som verkar hänga ihop alltså. Mm. Men det är ju speciellt alltså. Det får man ju säga. Ja, det är stopp på nya vindkraftsparker i Härnösand. Det är ju också konstigt. Ja. Och den här händelsen i Norge där alltså. Ja. Mm. Ja, med den här knarkhandlaren då som sen blev sunnisektivist extremist alltså. Underrättstjänsten har ingen rimmare korkhandel att göra. Speciellt inte Afghanistan, det tror jag inte jag. Den Pakistan var förresten också. Den pakistanska underrättstjänsten var ju det. Just det, var de där. Ja. Men de hade telefoner, hade inte de där. Ingen, de slutade brevduren i alla fall. Och de speciellt telefonbolag där. Alltså jaha, ja, det var dom jag ja, du ser vad det är alltså. Ja. Men LGBTHQ+. Ja. Mm. Vad ska en stackars flicka göra egentligen? Vad ska en stackars flicka göra? Och jag vet inte, som sagt, vi börjar ju med det här... Stinget i San Marino alltså. Folkbildningsprojektet. San Marino. Mm. Neutralt vid Wienkongressen. 1814-15. Ja. Lars Vilks där. Och mycket märkligt i dagens juridik nu. Mm. Ja. Man får väl se alltså. Och ja. Det här med Planned Parenthood, familjen Myrdal, Roe versus Wade. Mm. Man återför det här till delstaterna. Mm. Ja, det är en del att pyssla med nu. Och vad ska vi säga mer om det egentligen? Vi står ju på bara och vi vet ju att vi har lite ögon med oss, på oss. I de här sammanhangen. Inte så jävla lite heller nu. Utan en jävla massa. Men det kan fortfarande inte se ut så här. Som att vi får. Det är för många. Som är för långt bak. Så är det också. Så vi bromsar. Kanske inte vi fel. Det kanske är fel uttryck att säga att vi gör vi inte för. Men vi prioriterar lite breddningen just nu då. Sådär. Det måste vara så. Och det här andra är ju ändå trots allt, vi vet ju vad vi ska liksom, men springa bort och hoppa innanför mållinjen så där, det verkar ju helt onödigt än så länge så att säga. Vi måste se mer homogent ut helt enkelt. Så är det. Och ja, kära vänner, det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Ni är fantastiska. Ni ska ha det största tack för allt ni gör. Det är bara så. Och ja, vi
pratar faktiskt inte så mycket om ekonomi då. Det var lite kul faktiskt. Jag lovar att prata jättelänge nästa gång då. Och bara om ekonomi. Nej, skämt åsido alltså. Vi får väl se om det blir något imorgon. Det vet vi ju inte nu. För nu är det ju som sagt. De skickar ju sina utlämningskrav direkt här nu. Och de kommer inte komma ut därifrån ens. Det är ju snabba puckar helt enkelt. Och nu måste man ju så att säga haka på här. Hänga med, följa upp. Tänka efter. Värdera. Revidera. Sina egna föreställningar. Värdera om sina egna känslor, grunderna, värderingar. För att hjälpa till med samhällets utveckling. Att vara, att utgöra den förändring som vi vill se i vår omvärld. Med det, kära vänner, tackar vi för det här. Och så hörs vi senast på fredag. Och så som vanligt en jättetrevlig piglördag till er alla. Hej!